heart. Come stop your crying, it will be alright. Just take my hand, hold it tight. I will protect you from all around you. I will be here, don't you cry. Cause you Tobias. Tony. Jag kan säga fram tills ikväll, Carola, har jag tänkt att du jobbar allting korrekt och allting tekniskt. Men att hela din pappa har gjort att du har öppnat upp. Det här var rå. Det här var naturlig, Carola. Det här var inte plåkristad. Det här var superb. Jag upplevde hela numret som tacksamhet. Det var det enda ordet jag kunde skriva ner här, och jag skrev en sak till. När man pratar om just den här konstnärliga formen så förväntar vi oss en artistisk fördjupning, och du gjorde det med, du la in din pappas gester och hans mannerisms i det du gjorde, och det är en sån otrolig hyllning. Tack. Det var verkligen en celebration och en underbar koreografi, och med alla nyanser och små detaljer som jag gillar att se vecka för vecka. Det blev en storslagen hyllning till Heggis. Yeah! Ja, verkligen. Verkligen. Stort tack Heggis och Kalis, eller vad ska jag kalla dig för. Är det nu så att Carola är tjejen i ditt hjärta, då ringer du 099-414-05 eller smsar Carola till 72-400. Jag kunde inte sjunga i början där. Vad gjorde du? Det här är ibland det svåraste man har gjort. Jag sa, varför skulle jag sjunga just den här kvällen? Men det är ju för pappa, och det gick. Jag sjöng på hans begravning, och det här gick ju också. Verkligen, det gick så bra. Och du har ju med din syster Susanne ikväll också. Vi ser vad hon säger. Hur kändes det att se Carola dansa för pappa ikväll? Ja, men alltså, wow. Det var fantastiskt vackert och känslosamt. Syran och Tobbe lyckades verkligen förmedla pappas positiva energi, lekfullhet och kärlek i dansen. Alltså jag är helt tagen. Heja er! Ja, heja er. Vi går över till Göran och kollar vad de säger. Dermot Clemenger. Neo. Ann Wilson. Neo. Och Tony Irving. Neo. Ah! Oh.